Tjena och hallå mina kära flugfiskegarniga. Nu är vi tillbaka igen. Hösten börjar komma och mörkret lägger sig. Det blir kallare i vattnet och det är ju suveränt för fisken blir piggare. Nattsländekläckningen är full gång och snart kommer de här kalla nätterna med lite frost som gör att även våra landinsekter hoppar ut i vattnet av misstag för de blir lite tröga. Getingar, bin, myror och gräshoppor. Och ändå är det fullt med fart under ytan. Hur helgarderar vi oss då för detta? Jo, en så kallad hoppe-droppe-rigg. Eller varför inte Nya Zeeland-rigg som den också kallas. Det är alltså att man kör två flugor samtidigt. För nymfiske i härlighetens namn kan vara rätt komplicerat att få till för en nybörjare. För att det är svårt att veta var nymfen befinner sig, djupet, kontakten och så vidare. Och ja, man kan ju naturligtvis använda sånt där litet flöte att sätta på. Och det är ju lysande. Men varför inte då dubblera chansen? Flytande flugor på topp dubblar ju chansen att få fisk. Eller hur? En av mina favoritflugor som indikatorfluga när det är nattsländefiske, det är Jocke Erikssons foamnattslända. För den är i princip helt osänkbar. Och att då knyta på en liten puppa och släpa den bakom, för det är ganska svårt att se dem hugga. Det är helt suveränt. Eller faktiskt låta den drifta precis som en torrfluga gör och ändå kunna sätta stopp framför en sten eller en nacke för att få ett lyft. Helt suveränt och det är ganska lätt. Och det är ett bra sätt också att träna in för när man kör utan indikator. Allting med foam flyter bra. Så foamgeting är helt suverän också. Och vi har andra flugor i foam som är strålande. Även harkrank i foam som kan vara klockren. Och eftersom jag är superlat av naturen så använder jag naturligtvis det snabbaste och enklaste sättet för att göra en sån här rigg. Och då är jag tillbaka till min peangknut igen. Jag binder alltså på min toppfluga som vanligt med peangknuten. 6-7 varv och fångar den överblivna biten. Blöter och drar igenom. Super. Så tar jag en bit tippet som är lagom för den här nymfen eller puppan. Det kan vara allt från 0,20 på en stor nymf till ner till 0,10 om det skulle behövas en riktig mikrofluga. Allting beror ju på flugans storlek. Jag gör en likadan ögla som om du hade en fluga hängande. Och sen gör jag en 6-7 varv, fångar den överblivna biten och drar igenom utan att stänga den. Sen tar jag bara helt enkelt min toppfluga, kör igenom öglan med krokböjen, blöter och drar åt. Andra änden binder jag på en liten nymf eller en puppa. Ja visst, det här är väldigt känt och användbart för nymfisket, men glöm inte att det här är helt strålande att göra med torrfluga också. För många gånger är det jättesvårt att se var man hamnar någonstans när man ska fiska de här mikroflugorna. För det är mycket knott och det är mycket smått. Det kan vara 18, 20, 24 som kläcker och fisken äter dem. Och det är för mig i alla fall som blind gammal gubbe jättesvårt att se var driften hamnar. Så varför inte då sätta en lite större fluga framför en vanlig nattslända som Jockes till exempel är foamsetchen. Och sen så kanske en 80 cm ner till 50 cm och så binder man en liten torrfluga där. För då vet man ju ungefär vad driften är och ser man då att det blir ett hugg eller att det rör sig, pang, så har du en fisk där. Jag använder det jättemycket, för som sagt var, jag är ganska lat och det här går blixtsnabbt. Jag hoppas att du gillade det här och jag hoppas att du får nytta av det här nu på höstens roliga fiske. Som vanligt, gillar du det så ge mig en tumme upp och tyckte du det var skit så ge mig en tumme ner. Oavsett är det gott om du reagerar. Och har du frågor eller du har förslag på filmer jag ska göra för att underlätta flugfisket, bara skriv i kommentarsfältet så ska jag försöka göra det bästa av det. Och du, ta gärna och tryck på subscribe för det uppskattar jag verkligen. Skitfiske nu på er i höst så ses vi snart igen. Ha det gott!